Zombie Apocalypse. Här sitter vi på stranden. Var är vi? Bjärred? Ja. Vi ska testa... Oj, nu hänger hållet på mig från huset. Vi ska testa... Ser man i detta huset? Candy can. Sparkling marshmallow drink. Zero sugar. Alltså det är ingen energidryck, utan det är någon sorts läsk, eller? Ja, det är du som har köpt den. Ja, jag vet inte vad det är för något. Men det står ingenting om koffein. Don't eat, drink it. Okej. Okay. Så att, nu sitter vi här. Du får ta den ena. Ja. Jag tar den andra. Du får hjälpa mig att öppna för jag har naglar. Då ska vi inte ha med en massa annat folk här. Vi kan vända på kameran till oss. Vi kan sitta ihop om du... Kan du inte hoppa i? Nej, men det är svårt. Vänta med andra folk här bak, det är svårt. Bara man inte kan identifiera dem. Nej, det kan man inte. Ja, det luktar... Det luktar... Det luktar marshmallow, verkligen. Verkligen. Oh my god. Alltså håret. Kolla armarna. Alltså kolla armarna, det var det vinet. Det luktar vinet. Jättegott. Det luktar verkligen marshmallow. Alltså det var riktigt vinigt. Det smakar som du har glömt en marshmallow på grillen. Som bränd marshmallow. Det här var jättevidrigt. Alltså det här var, jag ska ge dig en klunk till. Men eftersmaken smakar ju bara marshmallow. Alltså vi har provat något liknande med något annat som var sån. Någon liten bar marshmallow heter den. Jag ska ta en liten flabb till. Alltså jag vill inte. Jag ska göra det för YouTubes skull. Och jag köpte varsin en. För YouTubes skull. Nej, det här var... Alltså här, jag kan inte. Nej, alltså, det här var det vidrigaste. De har jag köpte på... Dollar Store. Ja. Jag kommer faktiskt få extremt sällsynt att vaska den. Men barnen kanske tycker om det. Barnen ska få smaka. Det, det måste vi kolla först. Nej, ja, men det är inget. Det är barnenläsk. Ja, jag... Ja, nej. Det var en tråkig video. Men vi måste visa sånt också. Ja. Så Dollar Store, ta dem ur sortimentet. Ja, marshmallow. Köp inte. Det finns fler sorter vi ska prova, men den här, nej. Men ni kan tumma upp i alla fall. Hej.